Då ska vi se. Då har vi kommit fram till den här uppgiften. Och Den här uppgiften är ganska rolig, tycker jag. Här har vi Alma som har skrivit 93 olika heltal på ett papper. 60 av dem är udda tal. Alma stryker slumpmässigt tal på pappret. Hur må många måste hon stryka för att vara säker, Oj. För att vara säker på att eh, hon har strykit minst hälften av de här jämna talen? Så att hon ska alltså vara säker på att ha strykit minst hälften av alla jämna tal. Ja, när hon stryker så är det ju så att om hon har riktigt tur eller otur så kan hon ju börja med att stryka udda tal. Och eftersom att hon stryker dem slumpmässigt så kan det ju vara så att alla tal hon stryker är udda. Så det kan ju bli så att hon måste stryka först 60 stycken udda tal innan hon ens börjar stryka det första jämna talet. För här är det att vara säker på att hon har strykt alla jämna tal. Det kan ju vara så att när hon har strykit de första talen så råkar det vara så att det är bara de jämna talen hon stryker. Men det vet vi ju ingenting om. Så... Det är först när de har strykit 60 stycken som vi kan vara absolut säkra på att de börjar stryka jämna tal. Och Frågan är hur många jämna tal finns det? Så Vi tittar på jämna tal. Det måste ju vara 93 minus 60 och de är 33 stycken. då. Och hälften... Det blir ju hälften av 33 Och det blir ju då 16 och en halv. Så för att ha strukit minst, minst hälften så måste hon stryka 17 stycken jämna tal. tal. Så vi skriver. Så vi måste stryka 17 stycken jämna tal. Så där. Så hade vi som sagt otur så de första 60 det är ju då tal som är udda. Så vi måste stryka 60. Sen måste vi minst stryka 17 till då, Eller vi måste stryka 17 till för att vara säker. Och det här blir då 77 stycken. Med största sannolikhet så kommer hon ju att ha strykit hälften av alla jämna talen tidigare. Men för att vara säker och ha har strukit minst hälften av alla jämna talen, då måste man stryka 77 stycken. Alltså svarsalternativ D.